beginning. Det är inte så stora. Det här är matfisken man vill. Där är mina drag, där har ni inte annat som går.
inte få en enda fisk här. Ja, du kan ta mitt kast på nu. Jag tänkte lägga den. Nu bara har du trott att han hoppar. Ja, stackars jävel, har man sett. Ja, det var snyggt, det var ju fan, det var rekord. Vad är det här? Det är en vajer.
Eller stål, en krokig. Sitter lite jävla på dem.